Den här filmen handlar om att bli snabbare på tennisbanan genom att lära sig ett effektivare sätt att röra sig på. Häng med ut på banan så ska jag visa. Det första jag tycker du ska lära dig för att bli snabbare på tennisbanan är ett korrekt splitstep. Det första skulle jag vilja säga är att göra splitsteppet väldigt brett. För den stora fördelen med det är att du når längre. Så gör jag ett splitstep där jag står ganska nära med fötterna och gör ett överkorsningssteg, går ut i open stance, så når jag kanske hit bort någonstans. Om jag däremot gör ett mycket bredare splitstep, där mina fötter är klart utanför mina axlar, och sen gör ett överkorsningssteg, open stance, så ser ni att jag kanske når så mycket som en halv meter längre. Så det är viktigt, ett brett splitstep. Det andra som jag tycker är minst lika viktigt, det är att förstå att utnyttja gummisnodseffekten som alla har i sina muskler. Så ett splitstep ska vara split och sen sticker man direkt. För gör jag inte det utan gör ett splitstep och väntar, säg en halv sekund eller så, då har jag förlorat den här gummisnodseffekten som du har i dina muskler och blir alltså långsammare på tennisbanan. Sidstep är en teknik som du använder när du rör dig tillbaka från ett slag in mot spelcentrum igen. Ganska vanligt är att det kan se ut på det här sättet. Och så rör man sig in mot spelcentrum med ett sidstep där du ser, om du tittar väldigt noga, att jag går ihop med fötterna väldigt nära. Det innebär att just i det ögonblicket är jag ganska sårbar för om bollen kommer kort eller ut på sidorna. Hellre skulle det se ut på det här sättet, att jag går ut och slår ett slag men flyttar den foten som är närmast mitten först och jobbar på det här sättet. Då har jag alltid en bred bas och på så sätt är jag redo för alla slag som kommer mot mig. Överkorsningssteg är ett steg du alltid tar när du ska röra dig snabbt ut till en forehand till exempel ute vid sidlinjen. Du kan också använda överkorsningssteget när du måste röra dig snabbt in mot mitten. Så överkorsningssteget är ett alternativ till sidstep när du rör dig tillbaka mot spelcentrum. Och det kan se ut ungefär så här. Splitstep och här kommer överkorsningssteget. Open stance och jag slår. Och när jag går tillbaka så använder jag också ett överkorsningssteg för att röra mig snabbare tillbaka in mot spelcentrum. För att kunna bli ännu snabbare på korta bollar eller framförallt om motståndaren slår stoppbollar är det viktigt att ha ett positivt första steg och inte ett negativt första steg. Tyvärr är det många spelare som har ett negativt första steg när de ska springa väldigt snabbt rakt framåt. Och vad jag menar är att efter ett splitstep så tar man steget bakåt och sen springer framåt. Och det kan se ut ungefär så här där. Och så kommer man springande. Och det är inte alls lika snabbt tekniskt som att ha ett positivt första. Där jag gör ett splitstep och tar ett steg framåt istället. Som kan se ut på det här sättet. Där och så springer jag allt vad jag har. Positiv fallrörelse är någonting som vi tycker du ska använda dig av när du rör dig åt sidan. Och det kan se ut på det här sättet. Du gör ett splitstep och så flyttar jag in foten och på så sätt får jag en fallrörelse åt mitt forehandhåll och då får jag en bra start för att hinna ut och slå med forehand. Så det kan se ut så här ungefär. Splitstep, drar in och så springa. Om du ska röra dig riktigt snabbt på tennisbanan så är det också viktigt att du använder dina armar på ett korrekt sätt. När jag lärde mig tennis så fick jag lära mig att ta ut rakten så fort jag kunde. Så fort jag såg var bollen hamnade så skulle jag ta ut rakten. Och det innebar att jag rörde mig också på det här sättet när jag skulle slå min forehand till exempel. Och det är inte så effektivt sätt att röra sig. Så nu gör man på det här sättet. Efter ett splitstep så vrider man och sen springer man i den här positionen för att komma ut och slå. Det som jag tycker också är viktigt att förstå, det är att det är armarna som bestämmer hur fort dina ben kan röra sig. Så jobbar du ordentligt med armarna så kan du också springa snabbare. Så får du en kort boll, motståndaren slår en stoppboll, så gäller det att pumpa med armarna ordentligt för att röra sig så snabbt som möjligt. Det kan ju också bli en sån här situation där du får en tuff boll ut på backhandsidan. Du rör dig ut, du slår en backhand, pang, och här måste du springa hårt för en forehand. Och då pumpar du också med armarna för att röra dig snabbare. För att bli snabbare på tennisbanan
så kan du följa våra tips här att röra dig effektivare. Om jag sammanfattar dem lite snabbt. Först, ett splitstep är viktigt. Splitstepet ska vara brett, så brett så att fötterna är utanför dina axlar och så att du också kommer ner lägre så att tyngdpunkten blir längre ner. För att har du ett brett splitstep på det här sättet så når du längre. Sen när du gör ditt steg ut åt sidan här, ett överkorsningssteg, så är det viktigt att du gör det på det här sättet. Att du vrider och har ett steg i löpriktningen istället för att du gör steget på det här sättet. För då kommer du inte lika långt. Sen när du rör dig tillbaka in mot spelcentrum så kan du röra dig på två olika sätt. Dels om du inte har så bråttom så rör du på det här sättet. Du flyttar den fot som närmast mot mitten först. Men är du under tidspress så går det fortare att röra sig på det här sättet. Där, så. Och sen har du ett överkorsningssteg när du rör dig in igen. När du får bollar som är korta, motståndaren slår en stoppboll till exempel, så är det viktigt att ha ett positivt första steg. Och det var ju att jag tar första steget framåt i löpriktningen. Det är också viktigt att jag jobbar med armarna ordentligt, för det är ju armarna som bestämmer hur fort benen kan gå. Så att split step, positivt första steg och så jobba med armarna. För att kunna springa riktigt fort så gäller det också att öka steglängden för varje steg. I början kanske stegen är ganska korta, men sen blir de längre och längre. Och på så sätt så rör du dig snabbare till bollen. Om bollen är på sidan så kan det vara bra att använda sig av en positiv fallrörelse. Split step, flytta in foten lite så du har en fallrörelse åt det hållet du ska röra dig. Och på så sätt blir du också mycket snabbare. Med ett korrekt split step, ett bra överkorsningssteg och så vidare, så kommer du att bli snabbare på tennisbanan. Så prova och följ våra tips. I vår första film om fotställningar fick du lära dig 4 grundläggande fotställningar. Och i den film som följer nu får du lära dig fler varianter som du bör kunna om du ska gå vidare i din tennisutveckling.